watching me. I'm not sure if I filmed this to other waiters. This has been built in the early 1960s, raised in 1985, and in 2010, H10274, built in 1963 actually. Temperatures of 800 kilograms. Used to be black pop-out buttons before 1985, and then M-series fixtures. Temperatures of 800 kilograms, built in 1963, motorized in 1985 and 2010. H10275. Traction. It's quite busy. Mark 24. 24. Det var ju behändigt på vägen så du hängde med taxi. Du tycker att han är av på munnen. Nu är det mer än typ platt. Ja. Men var det också två dygn? Ja. På hotell eller? Det var den där man ringde.